två meters, men den heller kanske. Den verkar ju så. Kommer upp i samma antal arter som Ola. Ja, det är det första som tar lina idag i alla fall. Nere vid botten och fick smällde på. Sen när jag lossade eller liksom, när jag vevade så gick jag upp och tog han igen. Ja, det är kul. 19 meter så han är snart uppe. Visst är det Helle? Jajamän. I stingen. Vill du ha den med kroken? Vanliga? Eller ska... Nej, över 80. Så ska vi ta med sig till Helle hem? Eller ska vi... Nu tar du den, va? Ska du ta den med den? Ja, den är skadande. Snyggt, Mattias. Det är inte så bra. Kul.